God förmiddag och välkomna till Svenskt Federationsforum. Det här är faktiskt andra gången vi träffas. Första gången, det var förra året. Vi kan väl med glädje se att det har hänt en hel del på det här året. Och de här små gröna växterna på bilden, det symboliserar att det börjar faktiskt spira riktigt bra bland federationerna. Målsättningen med den här dagen som jag ser, det är dels för er som jobbar med federationer att få tillfälle att höra vad gör man i de andra federationerna. Men också för er som kanske inte har kommit igång utan funderar lite på vad är detta med federationer. Att bli inspirerade till att själv fundera på att etablera sådana här federationer. Jag ser väl också en väldigt viktig sak, och det är att nu när vi börjar få olika federationer att vi samverkar mellan federationerna och dra nytta av vad man gör och att de här federationerna inte blir alltför olika. Och tittar vi på de federationer som finns här nu idag så har vi Svensk e-legitimation. Vi har Svamid, Ur-federationen. Vi har Sambi, Skolfederation, Edgeroom, Edugain som finns representerade här. Det kanske också finns fler federationer men vad de jag känner till och har bjudit in till den här dagen. Totalt har vi då väldigt många talare. När vi börjar prata om det här så har vi att vi skulle ha ett open floor. Det betyder att vi har en öppen diskussion där man inte har någon agenda. Men nu har vi gått åt andra hållet. Nu har vi 20 talare och allting är minutiöst inrutat i 7 minuters slott där framöver här. Så att vi har lite disciplin att hålla tiderna. Programmet är stort. Vi börjar det här med de, ska vi säga, som är federationer, aktörerna helt enkelt. Sambi, Skolfederation, Svensk e-legitimation, Edgeroom, Svamid, Chant, som får berätta lite om var de står idag. Och sen har vi då en aktör i form av EU som har en ny förordning som kommer väl påverka kartan lite. Efter det så kör vi då många intressanta saker som är på gång. Det här blocket med intressanta saker som var på gång, det börjar väl som ett pass och sen så visar sig att det är väldigt många små intressanta saker som är på gång. Så här har vi då de här blixttalen, 7 minuters slotterna. Vi kör ett pass först. Vi följer inte riktigt det programmet som är utlyst för internetdagen utan vi kör fram till 15:15. Och sen tar vi en halvtimmes kaffe och sen fortsätter vi med de här blixttalen. Och sen summerar vi dagen och ser, okej, vad har vi att lära av varandra? Hur kan vi jobba vidare med de här sakerna? Så att det är upplägget för dagen. Och jag vill då börja med att mycket glädjande hälsa vår keynote skulle jag säga till det här välkommen. Vi började med att säga att vi måste ta hit en amerikan för att man ska alltid ha en amerikan som keynote. Men sen såg vi att nej, det faktiskt är mycket bättre att Leif pratar om det här för att han är insatt i vad som händer i världen runt omkring oss. Så, ja. Välkommen Leif. Ja, dessutom fick John Bradley sparken så att han hade, annars hade vi tagit hit honom tror jag. Okej. I mina slides instoppar här. Alltså. Okej, snyggt. Så, välkomna och god morgon, eller god förmiddag. Det där är, för er av er som var här på de riktiga keynote-presentationerna så det är ju tough act to follow det här. Va? Men jag ska försöka göra två saker. Jag ska försöka prata om någonting som inte bara är det vanliga tugget. För er som har sett mig förut. Och det kanske blir några loggar ni känner igen. Och sen så ska jag försöka hålla mig i tid, hålla tiden. Så att Staffan inte blir allt för nervös. Så om vi börjar med att titta på vad det egentligen vi håller på med. Så man kan alltid börja med att gå tillbaka till Merriam-Webster och kolla vad definitionen på ordet är. Det brukar liksom räcka till åtminstone en eller två slides i såna här presentationer. Ordet federation är ofta används i politiska sammanhang. Då. Vi pratar om det som organisationer som samverkar. När jag googlade på federationer, för det är också en sån här sak som man alltid kan göra för att liksom fylla ut en presentation. Då. Så det man hittar då, det är politiska organisationer eller NGO:er som samverkar. Identitetsfederationer är inte någonting som hamnar högt upp i träfflistan. Och det betyder inte nödvändigtvis att det inte händer saker i det här området. Va? Men jag skulle säga att det betyder att det är en extremt ny företeelse. Och jag funderar på vad ska jag ha för liksom inledningsreflektion i den här presentationen. Då kommer jag fram till att ja,
jag skulle fråga mig själv, liksom, varför intresserar jag mig för det här området? Varför har jag liksom spenderat säkert 10 år av mitt yrkesverksamma liv och pilla på det här av och till? Och jag skulle säga, ett svar på det här, på den frågan, det är att det internet saknar. Internet har väldigt många saker som funkar. Men det saknar, det är trust. Vi har inte tillit på internet i någon större skala eller omfattning eller funktion. Och identitetsfederationen kan man säga är en, för mig då, en prototyp på det som kanske kan bli en skalbar, trust i internetskala. Exakt hur det ska se ut riktigt, det vet jag inte. Men jag tror att identitetsfederationer, så som vi bygger dem idag, börjar liksom komma närheten av den modellen som kanske funkar för storskalig trust på internet. Staffan sa det att det var med i urfederationen, och det är inte riktigt sant. Det var flera inom forskningssektorn som var före oss då. Faktum är att vi klev på när det var teknologierna var ganska mogna egentligen. Vi har hållit på väldigt länge då. Och om man tittar på var vi befinner oss i den här Gartner hype cykeln, som när det gäller identitet mera ser ut som en, liksom en harmonisk svängning än en hype cycle, så skulle jag säga att vi är någonstans här. Vi är på väg upp mot en kanske om inte platå, som någon slags förståelse för vad storskalig identitet kanske kan innehålla. Och jag ska försöka prata lite om några av de grejerna som jag tror vi behöver göra för att lyckas med storskalig identitet på internet. Svamid, som sagt, när vi byggde Svamid så lyckades vi få dit en porträttmålare som liksom fångade oss 2007. Och Walter kommer att prata mycket mer sen om vad vi är någonstans. Men erfarenheten har gett oss ett visst perspektiv då. Vi vet lite grann om hur man bygger identitet. Och sen dess kan vi säga så har vi en ganska stor klubb av spelare internationellt. Jag ska plocka några av de här och prata lite om och peka på några olika, vad ska vi säga, trender och mönster, designmönster när folk bygger identitet på nätet. Då. Några av dem jag ska plocka upp här. Då. Bland annat de här, Mobile Connect, GSM och Mobile Connect. Jag kommer att plocka upp Orchid och Umbrella. Jag kommer att nämna Zambi, men inte så mycket. Jag kommer att nämna Inacademia, som ni säkert aldrig hört talas om. Och kanske jag kommer nämna det här connect.gov. Tittar vi på forskningssektorn, om vi går tillbaka till våran hype cycle här, så är det, man kan säga att på sätt och vis så är vi extremt framgångsrika inom forskningssektorn. Och tittar man på den här världskartan då, som är en bild av liksom där de här lila, det är där det finns federationer som spänner över liksom en väsentlig del av användarna inom forsknings- och utbildningssektorn. Så ser ni att det är en ganska stor. De röda här, det är folk som är, det är de som är på gång på något sätt. Men som ni ser så spänner det över en ganska stor del av den så här mer eller mindre utvecklade världen. Man kan se att det här följer ganska väl liksom ekonomisk utveckling. Var har man råd att satsa pengar på forskning och utbildning? Ja, här har man inte så mycket pengar. Sydamerika, man har ganska mycket pengar idag liksom. Och de har också, det märker vi i vår sektor liksom, att om det är någonstans där det händer just nu så är det Sydamerika. Och naturligtvis liksom de traditionella stora ekonomierna i Europa och USA liksom, och Australien, jag vet inte, Nya Zeeland finns här också, eller Sydön som australienarna kallar det för. Det här är liksom en bild av var vår modell för identitetshantering har funkat, va? Och då kan man fundera på varför. Varför funkar det i forskningssektorn? För i någon mening så är det så här, Staffan han sitter här och försöker fundera ut liksom hur han ska inspirera och få en liksom samma sorts flow liksom igång, va? I hälsosektorn och skolsektorn i Sverige som vi har i forskningssektorn. Då kan man fundera på varför har vi ett flow? Ja, då finns det ett antal olika, jag funderar på det här, kan man identifiera 4, kanske fler då, men åtminstone 4 olika sorters samverkan kring digital identitet. Jag ska prata lite om det här.
Dels finns det något som jag kallar för ID-länkare. Och ni vet, vi kommer ihåg Cloud. Jag vet inte om det fortfarande räknas, Cloud. Men någon som vet vad Cloud är överhuvudtaget? Ja, Cloud är en social plattform. Och vad de gör är att de länkar ihop ditt Twitter-konto med ditt Google-konto med ditt Facebook-konto. Och så talar de om för dig hur mycket du påverkar dina, liksom, ditt nätverk. Poängen är att Cloud bygger ett värde genom att koppla ihop flera identiteter. Det där är ett designmönster som går igen då i flera sammanhang. Jag ska lyfta några andra exempel. Köpklubbar. Och egentligen är väl det som är högskolesektorn. Vi är en köpklubb. Vi köper saker ihop. Vi liksom ökar värde genom att öka volym. I de allra flesta fall så drivs vårt identitetssamarbete utav liksom inte long tail utan liksom leading edge. Det vill säga stor volym. Påreglering eller reglering, reglerade marknader är ett annat sånt här exempel. Ett stort exempel, jag hittade inte loggan för dem dock när jag skulle göra min stora slide här. Men det finns en stor federation som organiserar aerospace-industrin. Och varför? Jo, därför att den sektorn, den marknaden är väldigt reglerad. Banksektorn är ett exempel på, ett motexempel faktiskt. Banksektorn finanssektorn är ofta extremt reglerad. Och där kan man fundera på var finns liksom bankfederationerna? Ja, egentligen är det så att de finns i form av kreditkortsbolagen. Det är där som bankerna samverkar kring identitet på ett sätt. Men där hanteras också risk på ett annat sätt, eller på ett tydligare sätt, mer mätbart sätt. Vilket gör det på sätt och vis enklare att hantera. Avreglering är väl det sista stora exemplet här. Sambi, framförallt då i den delen av Sambi som handlar om apoteken. Det var ju där det började. Liksom. Ett så här klassiskt avregleringsexempel. Va? Man har haft någonting under en central kontroll i staten och så släpper man lös det. Men staten behåller kontroll över vissa applikationer, vissa tjänster. Och då behöver man dela identiteter för att kunna göra, liksom, fortsätta kunna göra det man ska göra. Va? Det finns flera exempel på motsvarigheten till Sambi. Det finns en stor federation kring ATF, en amerikansk myndighet som hanterar knarkrecept. Alltså extra receptbelagda saker då, i apotekshanteringen i USA, som också är extremt avreglerade. Typiskt exempel då. Om vi tittar på några av de här så finns det några som man kan lyfta fram. Om vi tar köpklubbarna först då. Vi har Skolfederationen sa, men vi är inte unika i världen på att bygga de här grejerna. Det finns till exempel en stor single IDP-federation som heter ID.me som i princip gör samma sak som vi gör för studenter, fast för folk i uniform i USA och nu också tror jag är på väg i England. ID.me är en slags köpklubb. Det är en slags, vad kan vi kalla det för? De ägnar sig åt att sälja rabatter i princip till sina medlemmar. De är också på sätt och vis en ID-länkare. Men det finns ett annat exempel på ID-länkare som är både större och viktigare idag. Det är en grej som heter Orchid. Orchid är en författare, en publicist-identitetslänkare som är på väg att bli väldigt, väldigt stor då. I all form av professionell publicering så är man intresserad av att få cred. Man måste ha referenser för sina artiklar. Om jag skriver en artikel om något ämne så är mina forskningsanslag extremt beroende av att folk citerar den där artikeln. Och citatmätning är en ganska stor grej inom forskningsfinansiering. Både nationellt och internationellt. Och då har ett antal stora publiceringshus insett att ett antal förlag då, insett som till exempel Springer förlag då, de har insett då att om jag kan kontrollera hur identiteter skapas och administreras för författare så finns det ett sätt för mig att sälja liksom bättre kvalitet, eller jag kan göra liksom guldpublicering, pluspublicering. Det är helt enkelt ett sätt att bootstrappa värde ur någonting som redan finns där. Orchid, Umbrella ID är ett annat exempel på sådana identitetslänkar. Reglering, där kan man se där regleringsfallen, de följer ofta ett väldigt, väldigt, de har väldigt mycket gemensamt vad man än tittar i världen. De är nästan alltid
hubbar då. De är integrationspunkter. Man gör väldigt, väldigt mycket på en liksom i en funktion. Våran eläggssystem i Sverige. Connect.gov, amerikanska motsvarigheten till det då, som är i princip nästan alltid drivet utav vad man brukar kalla hög förtroendenivå då. Jag ska återkomma lite till förtroendenivå senare. Och sen har vi då exempel på såna här avregleringsfunktioner då, som till exempel Zambia. Det finns något som heter Open Heart Working Group inom OpenID Foundation som jobbar med hälsosektor och integration. Och sen GSM och Mobile Connect som alla bör ha lite koll på. Jag återkommer till den alldeles strax. Så om vi tittar på vad är det som behöver göras, sa jag det i början här, att man behöver identifiera några grejer som faktiskt behöver lösa då för att kunna bygga storskalig identitet på internet, som jag hävdar att vi inte riktigt är hemma då på än. Och en av de grejerna är att vi måste tänka på hur vi hanterar attribut och personlig information. Tittar vi på de identitetslösningar som används idag så är det nästan bara enkla personuppgifter vi skickar hit och dit. I princip handlar det om att vi skickar folks e-postadresser fram och tillbaka. Det är inte mer än så. På ett eller annat ställe så skickar vi ett personnummer också. Men i princip är det väldigt, väldigt enkla och grundläggande saker. Och det beror delvis på att vi inte har bra kontroll över vem som äger uppgifterna, var de kommer ifrån, vad de har för ursprung, hur mycket jag kan lita på dem och vart jag får dela med mig av dem. EUs nya personuppgiftslag som trädde i kraft 2016-17 någonting kommer ju vara en, till skillnad från det är idag då, där det är ett direktiv som implementeras i alla länder, så kommer det vara en lagstiftning som träder i kraft omedelbart i EU. Det här kommer att betyda att alla måste fundera på hur man sköter sin attributhantering, inte minst därför att det finns instoppade vitesnivåer som är avsevärda i den nya lagstiftningen om man misslyckas med sin personuppgiftshantering. Allt det här behöver stöd i teknologi och det har vi egentligen inte idag. OpenID Connect, SAML 3.0. Hur många har hört talas om det? Ja, jag kan säga i det här rummet är det alldeles för få. Det här är det som kommer att ersätta de teknologier vi jobbar med idag. Och de kommer att ersättas inom de närmaste 4-5 åren. Vi har ungefär 4-5 år på oss att städa upp den här teknologin som huvudsakligen är byggt som att vara en kopia av Facebook Connect. Men som har potential att vara mycket, mycket bättre. Både bättre än SAML och enklare att implementera. Billigare att implementera. Den är inte där än. Min förhoppning är att det här som heter Mobile eller GSM och Mobile Connect, som är en arbetsgrupp inom OpenID Foundation, kommer att jobba ganska mycket med det här protokollet och liksom plocka upp och lösa en del av de problemen som finns i det. Men det här är någonting som vi alla behöver ha lite koll på. Hur många minuter har jag kvar? Två. Den sista grejen jag ska ta upp då, det är min favoritbeef då. Det är att jag tror att vi behöver, och det är inte bara jag, det är många som börjar se att det spricker lite i kanterna på det vi arbetar med som förtroenderamverk idag. I de allra flesta fall så utgår de ifrån ett NIST-dokument som är ganska många år gammalt idag och som skrevs för att lösa några väldigt, väldigt specifika saker inom amerikansk förvaltning. Och allt eftersom folk har jobbat med det här dokumentet, försökt profilera det, bygga sina egna varianter av det, så visar det sig att det är allt för svårt att anpassa till jurisdiktioner som inte är liksom anglosaxiska till sin ursprung då. Och det där är inte bara jag som tjatar om det här, utan det är ganska många ute i världen som har insett att det här är ett problem och att vi behöver liksom en ny grund att stå på när det gäller förtroenderamverk. Inklusive NIST själva som är på väg att komma ut med en RFI där de ber industrin att komma upp med lösningar på nästa generations förtroenderamverk. Och för att sammanfatta problemet här då, så är det så att vi förenklar problemet med level of assurance alldeles för mycket då. Vi gör i princip någonting som blir antingen för låg nivå,
som är den här, men som vi har råd med den här LOA 2-nivån som liksom många klarar av att uppfylla, men som antagligen inte är säker nog. Och sen är steget extremt högt då, till nästa nivå som i princip blir omöjlig att uppfylla för alla. Och det gör vi därför att vi blandar ihop för många aspekter när det gäller förtroendenivåer. Vi blandar ihop både saker som har med hur väl vi autentiserar användare med aspekter som har med hur mycket vi vet vilka de är. Och då, för att försöka liksom komma till bukt med det där, så har vi påbörjat ett arbete, jag och lite andra människor då. Inom ramen för, det här är inte en IETF-arbetsgrupp, men det är en så kallad non-working group-lista, alltså en icke-affilierad, en affilierad mailinglista till IETF. Helt enkelt därför att vi behövde ha ett neutralt ställe att börja på, som vi kallar för Vectors of Trust, som är ett nytt sätt att plocka isär. Vi dekonstruerar, för att använda nästan humanistiskt term då, vi dekonstruerar förtroenderamverk till deras komponenter och beståndsdelar, och så försöker vi bygga upp dem igen från början på ett sätt som gör dem enklare att hantera. Vectors of Trust, den här listan, jag antar att ni kommer få tillgång till de här grejerna. Kliv på den här listan och delta och lyssna. All specifikation sker på GitHub, ni har den där URL:en. Så ni kan börja läsa specifikationerna redan idag. Och i god internetanda ge oss pull requests för att liksom bidra med text. Hoppas mycket på den här utvecklingen. Och de här grejerna, att lösa, göra förtroendenivåer som funkar, göra teknologi som hänger ihop med dem och sköta personuppgiftshantering på ett bra sätt med stöd i teknologi. Det är liksom en triptyk av verktyg som vi behöver få på plats för att kunna göra storskalig internetidentitet. Och nu lämnar jag över till Staffan som ser allt mer nervös ut. Här då. Tusen tack! Innan vi släpper Leif här, har vi några frågor? Då skulle jag vilja påpeka att vi spelar in de här sakerna och därför så behöver vi prata i mikrofon. Så är det någon som har något på hjärtat? Jag såg på deltagarförteckningen att förutom representanter från de olika federationerna så är det mycket folk från kommuner och landsting. Så ordet är fritt, någon? Allt är såklart. Här Palle här. Ja, självklart. Palle har självklart en fråga. Du sa att OpenID inte var klart. OpenID Connect. Ja, Connect. Alltså. Är klart som protokoll, men när man börjar titta på det så är det väldigt, väldigt svårt att använda för någon annan än som en internet liksom social plattform liksom. Om du är Google eller Facebook och har en IDP och massa förlitande parter på den, va? Då funkar det bra och då har du det du behöver. Men om du vänder på steken och du har många IDP:er och en förlitande part eller få förlitande parter, som i de allra flesta fallet när vi jobbar med de här i våra communities, va? Så är det så att vi har där organisationer som samverkar med sina existerande identiteter. Och det fixar inte Connect idag. Den fixar inte det på ett skalbart sätt. Det är ingen som har försökt hitta. Jo, alltså det är därför jag tror att GSM och Mobile Connect kommer att vara liksom en väg framåt. Därför att för de som inte vet, GSM och Mobile Connect är alltså en arbetsgrupp inom GSM, alltså mobiloperatörsalliansen då. Och de har exakt det här problemet, för det är hundratals mobiloperatörer i världen som var och en äger sina kunder, sina identiteter då, som behöver samverka kring gemensamma applikationer då. Så de förhoppningsvis löser det här problemet åt oss. Fast inte nödvändigtvis på exakt det problem, på det sättet som vi vill. Så man måste vara där. Liksom. Och det är en arbetsgrupp inom OpenID Foundation. Det är bara att kliva på. Helt öppet. Okej, har vi någon mer fråga? Annars hastar vi vidare i programmet. Tackar Leif så mycket.